Det här är en analog får. Och här är takten som man kan lägga in till händer så här. Så låter det. Och här är ljuden. Du får plats 4 ljud. Och här ändrar man volymen. Här finns det knappar som man ändrar, vad de här ska göra. Och de här ändrar ljudet här nere. Och den här är så som man till exempel kan göra så här. Så låter det. Och ni ser den där knappen där. Function. Det här är ju edit under och ja. Så, rött som det står under. Trycker man på den och trycker på den knappen som det är under. Då blir det det står. Till exempel till. Och här jag säger walk and overload och ja. De använder man till saker som man kan ändra saker. Och här kan man ändra här på skärmen att till exempel när man väljer ett annat ljud. Och nu ska vi börja. Oj, jag glömde en sak. Det där är record. Nu när man har på den, då går det att lägga ut. Ta av den. Funkar inte. Och där är play och där är stopp. Ja. Då börjar vi. Nu ska vi välja ljud. Och så då var det den, ja. Och så ska vi gå upp. Till den. Så nu har vi den där. Så låter det annat där. Och så gör vi så ska vi gå dit. Så och så gå så ta här har vi ljud som jag väljer då. Väljer vilka ljud jag ska använda och det ska jag ha där. Och nu ska vi ta ett till ljud som ligger där. Och nu ska jag lägga in photographic. Börja trycka på den knappen. Sen lägga ut. Sen den. Lägger ut. Och då blir det så här. Nej. Jag gjorde lite fel. Då börjar vi.